Tunga techfall inför Nvidias rapport imorgon. Annars nästan slut på rapporter med undantag för några eftersläntrare. Synsam ökar vinsten och vi ser fram emot Klarnas första rapport som börsnoterat bolag. Det är tisdag den 18 november. Varmt välkomna till Börsfrukost. Varmt välkomna säger också till Elinor Bäcke. Tack. Oroligt alltså inför stora händelser i veckan. Ja, men det får man väl säga. Och det är lite IT-oro. Och som det ser ut nu på terminerna så ska även Stockholmsbörsen gå ner kring 1%. Och det blir i så fall fjärde raka nedgångsdagen. Men jag tittade lite hur den har gått på en vecka och det är -1. Så att så dystert som man kanske liksom tycker att det känns som kanske det inte riktigt är än så länge i alla fall. Nej, men ändå breda tapp i tech i Asien minst sagt. Softbank är ner nära 7% och Tokyo-börsen nära 3%. Neråt även i USA igår, alltså S&P 500 och Nasdaq ner ungefär 1% vardera inför Nvidias rapport som sagt imorgon. Fokus också på all eftersläntrande statistik, inte minst jobbrapporten Non-Farm Payroll som äntligen släpps nu då på torsdag. Septembersiffror nu efter att statsapparaten varit nedstängd en längre tid. Marknaden har också börjat prisa in en något mindre sannolikhet för att det blir en sänkning i december. Nära 40% tror nu på det enligt Fed Watch Tool. Och det här har satt guldpriset på fall. Även Bitcoin är ju ner. Alphabet däremot gick klart mot strömmen igår. Ja, men det gjorde den. Det är då Warren Buffetts Berkshire Hathaway som köper och det är ganska mycket. 4 miljarder dollar tror man uppe i på ett kvartal och det gillar marknaden. Vi har också, men det som då präglar då förstås det är den här AI-oron. Vi har ju veckan som inte höstens händelse imorgon. Det är att Nvidia släpper sin rapport och som vi vet innan, vi har ibland haft förväntningar på förväntningarna och eftersom magnituden av Nvidia gör ju då givetvis att det här är en otroligt viktig händelse och en del nervositet då inför. Jag tror att det var ner 2% igår. Vi kan också säga att Apple gick ner efter helgen då det kommit fram uppgifter om att man håller på att förbereda för att Tim Cook ska sluta som vd. Ja, mycket spännande och spänd väntan på den här rapporten. Vi har ju fått några stycken rapporter även från Sverige, men Synsam inte minst intressant. Hur ser det ut? Jo, men en stark rapport från Synsam tycker jag. Det var bättre än väntat, framförallt en väldigt stark organisk tillväxt. Vilket ju är trevligt också ur ett bredare perspektiv om man tänker på hur konsumenten mår. Vi hade ju en vd-intervju här tidigare som man gärna titta på. Men när man ändå säger att man får inte någon hjälp av konsumenten under det här kvartalet. Men som sagt, stark organisk tillväxt på 12%. Det här är en aktie som har gått 37% på ett år. Rörelsemarginalen stärks även den. Men stark rapport är väl sammanfattningen. Stark rapport. Och vinst och omsättning ökar då runt 8%, ungefär i linje med estimaten, växer organiskt med drygt 12%. Ska vi gå vidare till ett par kapitalmarknadsdagar? Skanska och ABB håller ju båda kapitalmarknadsdagar i USA. Ja, precis. Det har de båda gemensamt. De håller dem ikväll, svensk tid, eller eftermiddag. Och det är båda i USA. Det är båda två aktier som har gått ungefär som börsen på ett år. Fast man tycker att det har gått rätt bra, framförallt för Skanska får man säga. Och vad hade man då ögonen på inför det här? Jo, det är ju, kommer de höja byggmarginalen? Och ja, det gjorde de. Den var senast nu 4,2 vilket är väldigt bra. Det tidigare målet var på 3,5% och nu kommer det att vara på 4%. I övrigt behåller man målen som de var. Yes, och ABB också höjer ju också sina marginalmål. Precis. Från mellan 16-19% till 18-22%. Inom olika affärsområden ger man också specifika mål. Framförallt så är förväntningarna högt ställda inom electrification ser det ut som. Ja, precis. Där ska man nå en marginal på 22-26%. Och det här är då, ABB har ju då inom de här samtliga segmenten
lyckats höja sina marginaler och då 19% som alltså var det övre spannet i det tidigare målet. Det är också en marginal som har lyckats hålla i år. Det ska jag också säga att avkastningen på sysselsatt kapital, även det ökar till 20%, det målet. Och det var tidigare 18%. Spännande. Börsen har öppnat klart neråt idag, över 1%. Endast Astra lyckas hålla sig över nollan och lyfter 1,5% ungefär. SKF går lite starkare men faller svagt. Har ju fått en köprekommendation av SKF och så ser vi överlag tunga fall. ABB faller 4%. Verve Group är ner över 13%, har ju rapporterat idag kraftigt vinstfall. Men håller ändå prognosen för helåret vad gäller resultat eller oförändrat, ska jag säga. Någonting annat du tänker på? Nej, men jag tänker på flera saker. Jag tänker på att tydligen så tyckte marknaden då att det var lite blygsamt där för ABB. Men jag ser också att Synsam stiger 6% på den här starka rapporten. Får man väl säga är hyfsat väl förtjänt. Ratos stiger nära 2% så här långt de här första minuten. Och här har det kommit en nyhet. Man får en ny vd i Gustav Salford som tidigare var vd på Elekta fram till februari i år menar jag förstås. Och det var han i 5 år. Och av då den här ägarfamiljen Söderberg kan man ju då undra. Dels för att det var något oväntat, har jag fått höra här. Vi har frågat Ratos-experten Martin Blomgren. Och han säger också att det man undrar nu är, kommer det betyda att det blir en strategiomläggning eller är viljan då från ägarna att man fortsätter som vanligt? Intressant. Clas Ohlson noterar jag också går lite uppåt i alla fall. 1,5% efter att man gör 2 affärer. Man köper 70% av aktierna i PhoneLife och reservdelar online. Noterar även att Verisure lyfter 1%, har ju fått 4 köprekar idag. Nynoterat bolag. Vi väntar väl ännu en notering här i Stockholm. Ja, det gör vi. Det är WeSport som ska gå till börsen, till First North närmare bestämt. Hyfsat litet, kommer bli förväntat börsvärde kring 2,3 miljarder. Och de äger bland annat AdNature, Tretorn och Cykelkraft. Och jag ska säga det att Beijer Ref, som jag ser, backar väl marginellt mer än börsen i övrigt. De har även sagt att de ska köpa 2 distributörer som till omsättning om 800 miljoner kronor. Och det kommer vara en mindre positiv påverkan på resultatet. Vi måste ju nämna Klarna också såklart. Öppnar böckerna för första gången som noterat bolag. Vi kan se hur det har gått sedan dess. Man gick till börsen i september och har ju kommit ner runt 15% sedan dess. Vad ska man kolla på nu då? Ja, precis. Och det alla frågar sig den här rapporten är det nu man vänder till vinst? Och det är också förväntningarna. Så man kan ju tänka sig att om man inte gör det så kommer väl börsen att bli lite besviken. Frågan är dock om det är det här verkligen handlar om eller om det handlar mer om hur väl man lyckas erövra USA, men också kommer vi ju givetvis hålla ögonkoll på kreditförlusterna. Någonting annat på agendan idag så har vi ju att se fram emot rapport från den konsumentnära varukedjan Home Depot. Kanske lite efterlängtade signaler om amerikanska konsumenten. Precis, och senare i veckan kommer även Walmart. Just det, ja. Och Target om jag inte missminner mig. Det är mycket möjligt. Men det blir verkligen intressant att se. För det talar man ju ofta om hur viktig den amerikanska konsumenten är. Och det finns ju en hel del frågetecken därifrån. Nej, men det man kan nämna det var att Swedbank fick tillbaka en rejäl skatteåterbäring i form av momspengar från Skatteverket, 800 miljoner kronor. Intressant. Och ska vi se hur det tas emot? Intellego är också handelsstoppad och det är icke offentliggjord info som ska ligga bakom det. Så får vi se vad denna info kan bestå i.
Men Swedbank är ju ner då ungefär 1%, ingen större rörelse mot börsen i stort som är ner 1,5%. Och Synsam går det desto bättre för, i alla fall upp 7,5%. Det följer vi upp i Börslunch idag såklart, där det annars är fokus på småbolag med gäster André Örn på Cicero och Erik Bertilsson på Lancelot. 11:45, missa inte det. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.